Säg Volvo, du tänker förmodligen på kombi. Det är det som driver varumärket framåt, men kombin håller på att dö. Det är ju XC-modellerna, cross-country-modellerna som är hemligheten bakom Volvos stora succéer. Och historien bakom dem, den står faktiskt här. Det här är ju en cross-country, heter den här. Det är civilversionen av Alpen som kom på 70-talet. Det är en väldigt spännande historia. Vi ska titta ner på alla Volvos XC-modeller. Vi ska ut och köra några stycken också. Det här blir en riktigt stor historielektion som är väldigt spännande. Och det finns också en framtidsblick i den här historielektionen. På V-Parts älskar vi Volvo och det märks på vårt stora och unika sortiment av styling, reservdelar och tillbehör. Och med över 27 000 omdömen och 4,9 av 5 i betyg så vågar jag säga att vi har den bästa supporten i branschen. Titta gärna in hos oss på vparts.se och ta hand om din Volvo. Gamla bilar blir bara mer och mer populära. Jamen. Vad beror det på? Alltså, det blir bara större skillnad mellan nya och gamla bilar, så de blir bara äldre och äldre egentligen. Ja. Och åldras fortare, men sen så har de aldrig varit så populära och priserna går ju så här. Ja, men så är det. Och framförallt det som eller youngtimer-begreppet. Youngtimers, ja. Bilar som är 30 år och yngre. Och ser en bil som är 30 år, den här är 25 år och den är ju fullt fungerande i vardagligt leverne, skulle jag säga. Man vill en fin komfort i den, det är okej bränsleförbrukning. Bilarna är fortfarande billiga att reparera och serva. Och det finns en prestanda i bilarna. Både fart och... vilket gör bilen attraktiv. Går man ytterligare tillbaka så får man nog vara mer så ska jag petrolhead eller tycka om man går till en bil som är som gammal som Amazon som är 60 år gammal. Då är det en helt annan grej. Men en youngtimer som också ekonomiskt håller på att stiga, för de där bilarna ligger just nu och skummar på låga prisnivåer. Designen på den här då? Berätta om, alltså, vad är det som är speciellt med, som gör att den ser tuff och liksom offroad och lite starkare, lite mera... Ja, man får ett skarpt öga får man ha och vara lite Volvo-fan då. Men den fick en lite coolare look, den fick lite kraftigare takrelingar, den fick en liten mer användarvänlig stötfångare, lite högre markförgång. Speciella fälgar fick den. Lite bättre fjärilskomfort, va? Ja. Den fick en lite bättre rörelsenivå. Men sen tycker jag hela den här bilen, alltså den går ju tillbaka till 850. Alltså V70 var ju en facelift på 850. Det här är den bästa 850, kan man tycka. Ja, men jag tycker 850 är redan bra. Men jag minns väldigt tydligt då Jan Wilsgård, designchef för Volvo sedan tidigt 50-tal. Han kom till Volvo som 21-åring, gick på Valand, slöjdis, hantverksskola och gjorde Amazonen. Det var hans första egna bil. Och sen var han med hela vägen. Gjorde fyrkantiga bilar, väldigt mycket linjaler. Ja. Men ändå den här karaktären, alltså den här sista stolpen, D-stolpen, alltså den här är ju kopierad inom åren. Det här utseendet. Jag tycker fortfarande det ser bra ut om man ser det med designögon. Ja, du är ju designer också. Ja, tyvärr. Ja, tyvärr. Nej, så är det. Och det här är ju tufft också, att man tar för sig här med typografin och liksom... Ja, lite så. Det är ju tidens tecken. Ja. Man ville verkligen sticka ut med rätt små medel. Exakt. Ja, man ändå hypade en bil. Det här var ju inte Volvo som idag, utan man gjorde väldigt mycket och väldigt lite på den här tiden, kan man säga. Gör man inte det nu? Ja, men titta under, var det fyrhjulsdrift som sagt. Ja. Enklast möjliga. Ja, enkel i alla fall. Enkel. Ja, det var inte... Det finns ännu enklare. Det finns ännu enklare. Och så tittar man in här, och det kommer jag ihåg när den här bilen kom, man blev så här, wow, en matta som är tuff och rugg. Ja, exakt. Liksom, eller hur? Ja, men den här skulle man kunna ha nu, ett designhem framför spisen. Den är modern ut, skulle jag säga. Det är säkert väldigt bra material också, äkta material. Ja, och här lite lastfickor, man kan lägga sina fina spadar, man har varit ute och längdskidåkning och sådär. Nej, men den var gjord för ett mer aktivt liv var det. Och sen så här, det var ju Volvo väldigt duktiga med de här lastförskjutningsnäten, ja. Som man då kan rulla ner. Vart tog de vägen nu? Ja, men, vissa saker var bättre förr. Ja, kan jag ju säga då. Det måste du säga. Nej, måste, men jag gillar det. Är en av mina personliga favoriter bland youngtimers-bilarna faktiskt. Vad betyder den här fronten nu då? Nej, men då fick man ju tillbaka det här storrutiga gallret som ska vara lite mer skogshuggarlook. Absolut. Man fick de här som var fyrkantiga, på den tidigare var de runda då. Just det. Så lite mer hungrigt. En lite mer tuffare look. Sen måste jag säga, om du står still där så... Ska jag försöka? Ja, så tycker jag ju det här är ju ändå... Detta är ju ändå pärlan på
Den raka femman. Den raka femman, ja. Bara det är synonym för Volvo. Det var ju nästan ingen annan som hade raka femmor. Nej. Det var något mer bilmärke som hade det. Och Ja. detta är ju en lättrycksturbo. Den fanns ju bara med lättrycksturbo. 193 hästkrafter. Och du är spot on i trafiken fortfarande med den här bilen. Ja, absolut. Något törstig överkant, men inte. Du åker på 0,85-0,9. Gör jag med min familjesläde. Så, häftig maskin, måste jag säga. Den kom ju 91 i 850. Just det. Och levde... Det var ju en revolution. De satte den så här på tvären och, alltså, Ja. och fick in den. Ja. Och man vägrade bakhjulsdriften. Det var ju Just det. en stor grej inom Volvo. Ja, det var väldigt... Du klev faktiskt Volvo in i den moderna världen, tycker jag på något sätt. Nej. Jag var på premiären på 850 på Globen. Var du där? Ja. I Globen? Jajamän. Imponerande. Ja, och det var den bästa bilvisningen jag varit på i hela mitt liv. Nej. Jo, det var den bästa. Var det goda snittar? Nej. Ingen mat alls, men Nej. alla ingenjörer var där och berättade om vad de hade gjort, varför de hade gjort det och att de bara älskade vad de hade gjort. Ja. Så att det var så jäkla imponerande. Jag ringde din pappa efteråt. Du, beställ en 850. Gjorde han det då? Ja. Ja, kör vi. Nu känner man sig nästan lite liten när man står här. Eller hur? Det är ju en Bamsebil. Öppna. Så det här är ju, jag gillar ju det här. Men den här lilla grejen, det är inte så här att man, det är ingen elstängning inte. Nej. Lite stropp där. Man ska Ja, dra fint. Ja. Och sen måste vi Och öppna det ordentligt. här var roligt. Ja. Tailgaten. Man kan liksom sitta här och ha Tailgate party. picknick. Ja. Väldigt amerikanskt. Mycket amerikanskt. Ja. Så att den här bilen tycker jag är ju mera liksom en uttänkt bil som nu ska vi göra någonting nytt, nu ska vi göra någonting liksom smart. Absolut. Den här bilen är mera, oj då, händer något med trenden, vi hänger på. Så att det är liksom mera en slump att det här blev en succé, kan jag säga. Det här är mera en tänkt succé. Det här blir ju en ännu större succé. Ja. Det går inte att jämföra Nej, egentligen. det går inte att jämföra. Och blir också våran urmoder till alla andra SUVar vi har. Exakt. XC60 kom och... Och sen så kom det ett stort steg när det kom nya XC90 förstås då. Ja, 14 då. Ja. Ja, absolut. Men kan du analysera varför den designen tog Volvo så långt från den här? För den här var fortfarande en ganska snäll och inte så prestigefylld design. Det var mer en mysig bil. Ja. Men den här nya X90 blev ju mer en kostymbil eller en designerbil eller vad man ska säga. Ja, men det var ju helt nya vindar. Det var ju nytt ägarförhållande. Det var ju nytt management på alla nivåer egentligen. Och jag tror man tog ett rätt stort beslut där. Att man ville göra om varumärket, stärka varumärket ytterligare. Och då blev ju den nya, och jättekul att när man ville lansera den nya bilen så blev det i form av XC90 då. Så när den kom 2014 så var det ju en riktig headturner. Men om man tittar på svenska samhället eller oss svenskar. Ja. Är den här mer svensk än dagens X90? Om du ser oss som national... Ja, jag förstår det. Alltså, Ja, nej, men jag är ju väldigt retro personligen. Ja. Men samtidigt ser man det. Folk har ju liksom världens största platt-tv:ar och du vet, vi är rätt fort, vi adapterar oss till ny teknik väldigt, väldigt fort. Vi har liksom designade hem och vi har liksom fina båtar. Så att bilarna skulle särskilja sig, jag tycker inte det. Jag tycker det går i linje. Det går in, ja. Ja. Var den här lika modern då när den kom som när generation 2 av X90 kom? Ja, men man ska dra... Jo, men den var väl rätt spets... Jag kan säga att det var spetsteknologi, framförallt i det svenska samhället. Vi körde ju inte SUVar då. Nej. Det var ju helt nytt, SUV-begreppet. Ja, man blir lite Så den var chockad. Ja, lite Ja, så var det. faktiskt. Ja. Det var ju bara några stora engelsmän då och amerikaner som Man hade... omdefinierade också, så vi kunde inte ta till oss en Range Rover riktigt då. Nej, Nej, jag men förstår. den här tog vi till oss. Ja. Och Den var ju snällare. Ja. Och den hade en helt annan krocksäkerhet. Och så det här tycker jag var roligt då. Det är jättefint. Att den hade ett ordentligt kombiutrymme med 2 nedförbara barnsitsar. Men faktiskt de här är klassade för vuxna. Hade ju inte alla konkurrenter. Nej. Utan många var ju bara för upp till 1,40 eller 60 kilo och sådär. Och jag kan ju sitta, men det är knappt då. Men just man hade den flexibiliteten i en hyfsad kompakt bil. Den är ändå under 5 meter. Det är inte jättesvulligt. Nej, det är det verkligen Är det inte. Men det var ju just den här tekniken man hade. Den baseras på ett personbilschassi. Lite då så kallad cab forward. Med en kortare motorhuv och stor kupéutrymme. Det här var lite svensk smartness, var inte det? Ja, det skulle jag nog säga. Att, en bra packning var det. Alltså det är svårslaget. Och vad kostar en sån här om man vill köpa en vettig sån här? Ja, återigen, de här är ju... Många är ju verkligen utnyttjade. Ja. De är liksom 3:e, 4:e, 5:e hand för att de har varit så duktiga.
Men jag skulle nog också återigen leta efter här skulle jag nästan göra tvärtom. Här skulle jag försöka hitta en så högspesad. För bilen var så dyr, men då har prisfallet gjort så otroligt rätt ner. Va? Så jag försöker hitta en häftig T6. T6, ja. 272 hästkrafter. Gärna om du går med allt lullull som går. Även tv-apparat i baksätet. Så här, för det kommer bli jätte-high-tech om 5-6 år. Det kommer bli man kommer skratta åt det. Vi ska titta på den här bilen. För med man en disk in där. Lite grann åt interiören. Jag hade ju en första generationen XC60 just med den här T6. Ja, du hade det? Ja, jag hade en sån. Wow. Och jättefin motor. Den var törstig. Ja. Men den var fantastiskt mjuk och fin. Och så det var en härlig... XC60 alltså? Ja. Aha. Udda val. Ja, jag köpte den i Italien. Ännu bättre. Ja. hade du stolsvärme i den? Nej! Nej! Ja, det är det som är, det får makta sig för. Annars går det att importera bilar. Det ska man inte vara rädd för. Men gärna ha vissa saker som man vill ha i Sverige. För det blir jättedyrt eftermontera. Ja, det blir det. Ja. Men det här, en sak till med det här med vår retro fäbless. Ja. När vi nu vill ha uppkopplat allting ska ha wifi och det är liksom, tv-apparater och allting, moln och så vidare. Och sen så vill vi sitta i de här bilarna som inte har någonting alls. Och så, är det ett spa för själen att komma in gamla saker som inte är uppkopplade, som inte man kan bli avlyssnade eller som man inte kan... Folk har ju alltid de här tv-apparaterna ändå med sig, Ja, skulle jag säga. Man. Och jag har ju mycket kompisar som är väldigt high-tech. Ja. De kan åka en gammal MG eller whatever. Men de har den största telefonen och då är de säkra. Så jag tror att, och det är också en grej som kommer, att allting behöver inte sitta i produkten, utan du har det med dig som en personlig gadget på något sätt liksom. Och det är liksom fine. Jag tror inte att det finns något här, jag vill inte ha det här teknikracet och så vill jag ha en gammal bil som bara, det var som förr. Eller så det är en trygghet någonstans i det här. Absolut. Men det ser man ju på hela den här vintage-trenden. Ja. Att man vill ha en analog skruvklocka, man vill ha en gammal rock. Ja. Det är något annat som gör det med dig. Måste jag säga, emotionellt. Mår man bättre om en gammal sak, tror du? Ja, men jag drar oftast parallell till gamla båtar och ännu mer till gamla hus. För där är det fint att bo i en 30-talskåk med gamla rör och alltihopa. Va? Men kommer du med en gammal bil, då sätter du i en annan klass på något sätt. Va? Om du kommer i fel gammal bil. Vilket är väldigt lustigt hur människan reagerar på det där. Liksom. Men just den här själsliga resan, eller tidsmaskinsresan brukar jag säga, när man går in i en gammal bil. Den är häftig. Men den måste vara typ äldre än 20 år. För då förstår man, det är någon som har valt den av en anledning. Men kör man en 15 år gammal risebil, då kör man den för att man inte råd med någonting annat. Så kan det Så oftast det är vara. också kanske en skillnad då. Så kan det vara. Jag har valt det för att jag vill ha det, inte för att jag är tvungen. Nej. Och jag har betalat dubbelt så mycket för den här gamla bilen än för en nyare bil. Ja. Absolut. Och det är det troligt när man pratar med människor som är ännu äldre än själv. Och de är så ledsna för alla de här amazonerna som de hade. Ja, som de inte har behållit då. För nu har de blivit jättecoola. Du guidar oss genom den här instrumenteringen. Allting är inte precis som idag. Nej, men det var ju väldigt modernt. Det var 2002 var det väldigt modernt. Ja, det var det. Sen kanske då när den gick ur tiden 2014. Titta på den här fina displayen här. Menu, nyheter, va? Kan man klicka i där om du vill ha det? Ja, exakt. Man kan välja. Om du vill välja radiotext. Ja, fantastiskt. Men den här är ju inte dålig heller. Navigationen, ja. Ja. Den tyckte man var väldigt kaxig när den kom upp. Titta. Får hilla skärgården där. Ja. Men man kan ställa in resmål. Men det är klart att gränssnittet är väl inte riktigt där vi är nu, 2022 då. Nej. Men, och den var återigen då när gick ur tiden. Men se här, vilken tydlighet, inga gömda knappar och sådär. On-call och SOS, det går väldigt, alltså det är ju lättare att navigera i den här än en modern bil. Du ska in i många menyer, du ska in och försöka hitta saker och ting som är nästan hopplöst. Flådigt. Ja, flådigt, ja. Det är en imponatorfaktor. Och de här blåa instrumenten. Från R. Ja, precis. Du vet S60R och V70R då. Så det var bara de fina modellerna som hade det. Kanske inte riktigt samma läsbarhet som på svart på vitt. Men det tog man gärna. Ja, nej, i övrigt så var ju inredningen, det var ju mycket carryover från V70 och S80 och sådär. S80, ja. Den baserades på den i chassit då. Men det är en tydlighet som jag gillar det. Ja. Det är lite som vi var förr i tiden, helt enkelt. Ja, det är det som vi tycker är mysigt ibland. Och stolarna är ju faktiskt bättre tycker jag än i dagsläget.
Ja, du får ta de referenserna. Men jag måste säga det att den bilen jag kör nu då privat just nu på vintern är V70 Cross Country. Just det. Och man kan åka 100 mil med den. Jag åkte på en 300 milsresa här nu i januari med en 850 GLT. Okay. Och det var, folk tycker att man är lite wild and crazy, men vad bekvämt man åkte. Ja, fantastiska stolar. Jag vill åka tillbaka till museet och se på alla andra XC-modeller. Jag tycker snabb kavalkad på allihopa. Nu kör vi. Frossa i dem. Okay. Det här är ju det som blev första XC90. Ja. Och den hette ju inte det. Nej, det hette ACC, Adventure Concept Car. Och alltså, det ser man ju på den att den är mycket, mycket mer rough och mycket, alltså däcken och hela bilen är ju mycket mer offroad. Ja, men som alltid med design så liksom, man slätar inte över någonting och det är inte produktionsanpassat riktigt än då. Man ville reta marknaden, att man var på gång med någonting. Och vad var reaktionen på när den visades då? Ja, men det var ju, man hade redan tryckt på startknappen, men det var ju ovationer. Det var att Volvo skulle ge sig in i den här branschen liksom, med det var ju stenhårt segmentet. Ja, verkligen. Men den här är ju mycket, mycket mer macho i känslan. Eller hur? Ja, framförallt mer uttalad. Uttalad, Jag tycker fortfarande väldigt tidlös i vissa detaljer. Att den väldigt släta ytor med stora kontrastverkan. Inredningen är fortfarande väldigt, väldigt modern. Den är bredare skuldror på, ja, precis det här. Ja. Catwalken. Anders Gunnarsson var ju designchefen var ju Peter Hoobury. Han satte ju verkligen ett kännetecknande varumärke på många utav Volvo-bilarna. Och första S80 till exempel. Absolut, ja. Men berätta mer om den här då. Vad var tekniken i den här? När man ville visa en sån koncept, vad var grejen? Nej, men man hade ju aldrig varit här. Man har ju aldrig visat att man var liksom i SUV-territoriet. Ja, och det gjorde man med en rätt, alltså inredning, en rätt sval skandinavisk aura liksom. Men med en tydlig användbarhet och karaktär, alltså den här grillen. Det var ju ingen som hade sett en sån här Volvo-grill. Nu tycker vi att liksom, det har vi sett överallt, men när den här kom, det var så otrolig impact på folk. Den här föddes ju som V70 Cross Country, men sen så fick det ett nytt namn. Stämmer. Ja. Den kommer ju då, P26 kallas den internt då. V70 kom år 2000. Den fick ju också de här Cross Country-attributen, hette V70 Cross Country. Sen så gjorde man om drivsystemet. Man bytte ut den här viskkopplingen till en Haldex 4. Och då blev det en XC70. Så det är det som kanske kan klura till det. Men kommer ihåg det? 0304, V1 då och 7. Då blev det stora saker. Ja, men, och det här är ju en riktig favorit skulle jag säga. Ja, det här är en av mina favoriter. Den fick också lite egna interiördesignförändringar, eller hur? Ja, absolut. Lite egen läderklädsel, en baseballhandske och lite eget handtag vad det var för någonting. Så den var ju liksom lite mera. Ja, men den tog verkligen för sig. Och har man den här i lite olika färger så ser man verkligen att den här är slagtålig plast. Just det. Och, kanske den mest ruffigaste. Och den här är ju väldigt populär just nu bland lite yngre generationer utav ägare. Att göra som en overlander. Man sätter på ett taktält, man kittar upp den, sätter på lite större hjul. I USA är det en trend då. Och vilken motor ska man ha i den här då? Ja, i den här är det ju alltid, tycker jag då, bensinan. Ja. Tyvärr är det så. Dieseln är ju jättepopulär i Sverige. Men det blir något mer roligare att köra. 210 häst, lite rivigare temperament än dieseln då. Det här tycker jag är en av de bästa långfärdsbilar jag haft eller åkt i. För den är så bra fjädringskomfort. Den har ju det extra flytet. Så är det. Ja, helt fantastisk. Och på vinter måste du ha dubbdäck och så åker du snöyra. Så är det ju bara underbart. Det här är också en konceptbil. Det kanske man inte ser från direkt. Med ACC:n såg man ju på en gång att det var en konceptbil. Men det här... Ja, men samtidigt så hade också vi konsumenter kunder, vi hade ju vant oss att en Volvo kunde vara en SUV liksom. Så det var inte, men däremot så gick man ner i storlek. Konkurrenterna var där också redan. Så nu var man lite mellan klassstorlek då. Och året efteråt kom ju också XC60 som vanlig bil då. Men den har mycket attribut som fördes över med den här fronten, delade lamporna. Sen så har den mycket bling-bling i sig ändå. Designchefen var ju Steve Mattin, relativt färsk då. Den är mer bling-bling än ACC:n, den är mer, tycker jag, clean. Ja, men så är det. Men det har väl också med tiden, men också med den karaktären som designledning satte på bilarna, kan jag tänka mig. Men hur många år är det mellan de här två bilarna? Ja, det är inte så mycket, det är 6 års skillnad. Men det händer mycket. Det händer väldigt mycket. Men det händer också på produktionsbilarna. Ja. Och vad kommunicerar man för motor i den här då?
Nej, men den här visas också, alltså bilarna har ju oftast visat i Detroit. Just. Så det var ju en viktig hemmamarknad, eller stormarknad. Och den här vet jag inte om man sa någonting, men T6 har alltid varit viktig där borta. Och lite udda ändå. Det är ju inte många bilmärken som har en tvärställd Nej, sexa. verkligen inte. Vi tittar in i den också. Här har vi då egentligen systerbilar. Samma generation tekniskt sett. SUV, kombi. Ja, här är det rätt enkelt och hur det skiljer sig. SUVen lite högre, det ska vara lite en urbanisering. Medan står det här i den vildmarkslooken, det är då en baserad på V70 kombin, men som då heter XC70. Just det. En av mina favoriter skulle jag säga. Ja, den här ser mer skogsmullig ut än den där. Ja, men det är också det som är cross country. Ja. Den ska vara lite ruffare. Just det. Kanske lite mer Nordeuropa skulle jag säga. För hur man kör och man umgås med sin bil. Har den sålts bättre alltså, XC'n? En XC. Nej, men XC70, det vet du. Ja. Den här går ju fortfarande exempelvis som polisbil. Just det. Så det tycker jag är en stor hedersomnämnande. Att polisen kör en viss bil då. Men nu kommer de faktiskt börja köra XC60 i senaste Okej. ja. Nu har vi hittat någonting diskret. Ja, verkligen någonting som syns. Så det var ju meningen. Så detta är en riktig publikfriare för amerikansk tuning custom showmässa i USA. Så gjorde man den här då, en Surf Rescue, en riktig bil för Baywatch-fans. Ja, har du något smeknamn bilen kanske? Ja, vad tycker du? Den tar till sig. Pamela, eller så? Ja, hon var ju med där. Även Hasselhoff var ju med. Ja, absolut. Så är det. Nej, men den är otroligt. Den tar för sig. Så det är ju en XC70 under till. Men den är rejält höjd. Ordentligt höjd. Och man ser inte över den riktigt. Och den har ju de här accenterna från Santa Monica-stränderna. Liksom, när de åker omkring med sina pickups. Men här åkte man en XC70 istället. Och det är ju helt körbar också. Alltså, det är en riktig bil. Det är en riktig bil under till. Ja. Tänk kan man ha gjort den här. Tänk man ha gjort det. Alltså, du kan bygga en. Ja, men alltså, nej, absolut. Vilken varumärkesboost hade det varit också. Alltså för de som vill ha en riktig kaxig bil. Absolut. Men det var lite att berätta om det här med overlanders. Ja. Så de ser ju ungefär ut så här då. Man höjer med höjningskit och då ska man ha taktält för man ska sova över och sådär. Exakt. Nej, men den här är cool. Och Den är cool. Just den här har faktiskt en udda motor, en rak sexa utan turbo. 3,2 liters motor. Ingen Volvo-snurra? Nej, men precis. Den satt ju i vissa JLR-modeller då, Freelander och sådär. Under Ford-tiden så man kunde hämta in saker från andra. Ja, give or take är det. Premier Automotive Group, var det så? Ja, stämmer. Men en riktig särling i vår cross country-familj. Det låter inte som en bil från Premier Automotive Group. Det låter som någonting från en annan grupp. Nej, jag gillar den. Den är helt fantastisk. Och bräda ingår då. Bräda ingår. Och lite sån här strålkastarlampa då. Ja, det är bra. Ja, men, Du får bygga en. ja, absolut. Det här är V40 Cross Country. Det är lite bastard, för den heter ju inte XC. Nej, utan det är ju då modellserien inom V40. När man vill ha lite ruffare look så blir det cross country. Det finns också V60 Just det. cross country och V90 cross country. Just det. Men det första XC:n på V70 var ju... Den heter också V70 cross country, men Den då heter den V70 XC. XC, Och sen ja. blev ju XC SUVarna. Eget namn. Ja, och cross country blev då de här kombibilarna med lite förhöjd markfrigång och ruffare look. Glasklart. Ja, tycker jag. Ja. Och här har vi 2 stycken systerbilar. Ja, och då är det ju 60-serien låg fast i hög version. Så det är S60 och V60 cross country. Och just S60 cross country är ju väldigt... Jätteovanlig. Ja, den är ovanlig. Det är lite konstigt egentligen. Eller? Ja, det är inte många. Det är något mer märke som har gjort just en högbyggd sedan. Ja. men inte många mer. Det känns lite så här, ska man ha en livsstilsbil ute i naturen, då vill man ha en kombi också. Ja, men så är det ju. Och vad ska man med den här till då? Alltså, vad är grejen då? Jag minns precis. Jag minns själv. Jag åkte genom Norrland med de här bilen. Ja. Man åker superbekvämt alltså. Det är fjädringen som är saken. Och då tycker jag den finns ju med enbart framhjulsdrift. Ja. Ska du ha den med fyrhjulsdrift så finns den bara med diesel tyvärr. Och då får man inte ha det, eller tyvärr, men
Och då är det en riktig sån långåkarbil. Är det. Men det är också en framtida supersamlarbil, va? Ja, alltså så låga nummer tillverkade. Så det är väl nu man ska slå till på dem. Den kommer att sjunka lite till. Okej. Men den som kom på den här, liksom, var det ett briljant drag eller kostar det inget extra att göra den här extra versionen, tror du? Allting kostar, så är det ju. Det är ingenting som kommer gratis. Men försäljningsmässigt blev det ingen jättesuccé. Så är det ju. Det här är ju en helt egen bil. Ja. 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 Den andra hette ju V40 Cross Country om Just du det. minns då. Ja. Men detta är ju XC40. Exakt. Och det är ju en riktig stads-SUV som visades i Milano. Och vi var båda på plats. Ja, då var jag där som journalist. Tror Just. jag. Ja. Jo, men detta är ju verkligen en modern, kompakt SUV, skulle jag säga. Ja. Och en väldigt populär sån. Ja, den är en av Volvos största succéer också. Ja. Det kanske är den som säljer mest i dagsläget. Ja, eller är det XC60? det, Eller den? ja, XC60 är fortfarande en toppseller. Men den här är ju också vår elektrifierade bil. Exakt, så man kan göra en XC-modell som är eldriven. Inga problem. Det handlar inte om Nej. vilket petrol, vilket bränsle du har. Mm. Och den kan till och med få bara framhjulsdrift. Fortfarande heta XC40. Ja, men det var vi rätt tidiga med. Ja, exakt. Även första generation XC90 Just det. fanns med framhjulsdrift. Just det. Flera år i USA. Och det var ju ramaskri. Hur ska en SUV kunna vara framhjulsdriven? Ja, vissa hatar ju det. Ja, vi då nej. Jo, men vissa, Jo, det finns ju. ja, lite så. Puritisterna tycker att Ja, absolut. nej, en XC-bil ska vara fyrhjulsdriven. Men jag tycker vad fasen, det beror på vad man ska med den till. Man vill ju ha karossen. Och den här bilen blev väldigt populär just för att den var hyfsat kompakt skal, lätt att komma in ur, smarta förvaringar. Och väldigt snygg design tycker jag. Trevlig att köra. Bra. Det här är ju sista XC90-modellen. Snart kommer en Embla, sägs det. Alltså det kommer inga mera XC90. Men betyder det också att man kommer stitcha namnet Cross Country? Vågar man verkligen göra det? Vad tycker du och vilken är din favoritbil bland Cross Country-bilarna?